Hörs det något sådär utan att jag stör mig själv? Per Connelid heter jag då, kulturgeograf med historisk och arkeologisk inriktning. Så jag jobbar till vardags, praktiskt taget dagligen, med de här gamla kartorna som jag ska prata om här idag. Jag jobbar med en egen firma i kulturmiljövården sedan 20 år tillbaka, så jag är väl en sån här entreprenör som nämndes här tidigare på eftermiddagen. Som sagt, jag ska prata om det här fantastiska källmaterialet och kulturarvet som ju kartorna i allra högsta grad är då. Huvuddelen av de här kartorna är ju sedan ungefär 10 år tillbaka. Huvudbeståndet som ligger i Lantmäteriets olika arkiv är ju digitaliserade så tillvida att de är skannade och tillgängliggjorda då på nätet på Lantmäteriets hemsida i första hand. Sen finns det ju kartor i en hel del andra arkiv, inte minst de här kartorna ska jag säga ligger då sedan ett antal år tillbaka på Riksarkivet. Det centrala arkivet då på Riksarkivet i Stockholm, och de originalen eller koncepten som man pratar om i kartsammanhang ligger, fick jag höra av Lina här, fortfarande i Härnösand. Drygt 2 miljoner akter i så att säga originalarkivet då i Lantmäteriet. Och de här är då sedan 10 år tillbaka skannade, digitaliserade och tillgängliga på nätet på Lantmäteriets tjänst historiska kartor. Men så finns det ju kartor i en mängd olika andra arkiv då, men som inte på något sätt uppgår till de här numerärerna som vi har i Lantmäteriets arkiv. Till exempel i Riksarkivets eller i Landsarkivets egna arkiv och Krigsarkivet, framförallt småskaliga kartor och sånt. Jag ska i första hand prata om de storskaliga kartorna, det vill säga kartor över gårdar och byar, för att uttrycka det enkelt, i skalor under 1 till 10 000. Där brukar vi väl sätta gränsen mellan storskaligt och småskaligt. Så att inte så mycket om de småskaliga kartorna idag. Det är också fantastiska kartor som är användbara då. Och jag ska göra det här utifrån min roll som operativ kulturmiljövårdare och de olika, visa på de olika sammanhang där vi använder kartorna, och också lite grann på hur man då i någon slags förädlad digital form, alltså att jobba vidare med de här kartorna i GIS-program till exempel, kan använda dem då som analysinstrument och som pedagogisk verksamhet, som presentationer. Kartor överhuvudtaget, och i synnerhet historiska kartor, har en väldigt stor attraktionskraft, det tror de flesta kan hålla med om. Det kan vi bland annat se i den här explosionsartade användningen och försäljningen av GPS i bilar till exempel. Det där hänger ihop med någon slags grundläggande drift hos oss människor att orientera oss, eller hur? Men som sagt, de här historiska kartorna har en förbluffande attraktionskraft. Det märker jag inte minst i en del av just det här mera publika arbetet som jag ägnar mot dem, med visningar och föreläsningar och sånt. Det är någonting som går hem och attraherar. Nu har ni haft några par minuter på att lista ut var vi är någonstans på den där äldsta kartan över Göteborg 1644. Är ni med? Men det har ni redan fattat, eller hur? Jag tänkte börja med ett exempel på alldeles som jag jobbade senast faktiskt med häromdagen. Som är också ett exempel på hur man då med de här digitaliserade kartorna kan jobba vidare i GIS-miljö. I det här fallet då, i form av att man har rektifierat kartan och vänt den rätt, som ni ser. Den stämmer ju inte riktigt med hur lantmätaren en gång orienterade den. Och det här är Varbergs innerstad. Vi fortsätter på temat rätt linjiga innerstäder. Här ska man bygga på det här populära men inte helt framgångsrika temat järnvägstunnelbygge i Halland. Ska man bygga en ny tunnel genom Varberg? Jag vet inte riktigt när det kommer att sluta, men man har byggstart någonstans 2024 tror jag det är sagt. Så det är också ett sånt där långt projekt. Där såg ni, har vi lagt på moderna kartdata, fastighetsdata. Och i det här fallet så kommer de här kartorna användas då inom ramen för en kulturmiljöanalys som vi ska göra i miljökonsekvensbeskrivningen till det här stora dubbelspårs- och tunnelprojektet. Men en intressant aspekt här är att vi får strandlinjen angiven här på den här kartan. Och likadant om jag ska ta ett exempel till här. Norra delen av den här kartan vi såg nyss. Så får vi strandlinjen, och det här är den nuvarande stationen i Varberg. Och i det här området norr om den stationen ska man bygga en helt ny station då, där tunnelmynningen ska ligga. Och i den här kanten så gick då strandlinjen på 1700-talet, den här kartan är från 1788.
Och det är ett helt utfyllt område idag, så att här kommer kartorna också kunna hjälpa till lite grann att identifiera överhuvudtaget var den här gamla strandlinjen låg någonstans in i slutet på 1800-talet innan man började där uppfinningsarbetet. I det här området så ligger den äldsta stadsbildningen i Varberg, kallad Getakärr, där vi har alltså medeltida stadslager då från sent 1200-tal och framåt. Och man kan ju tänka sig att i den här strandkanten här så hade man någon slags angöringsplats med hamn då till den här äldsta staden i Varberg. Så det är ett jättespännande projekt där. Men det här var ett exempel på hur man då i GIS-miljö kan gå ett steg vidare med sin karta och rektifiera den. Alltså för er som inte jobbar med kartor, vrida den rätt så man kan anpassa den till ett modernt koordinatsystem. Tack vare den här digitaliseringen då, så kan vi i princip idag med de här vidareutvecklingsmöjligheterna som GIS-program och annat ger, så kan vi ju i praktiken ganska lätt gå omkring med 1600-1700-1800-talets kartor i näven, som i det här fallet då i den här lilla handdatorn med inbyggd GPS. Och så jobbar jag dagligen, eller i varje fall när jag är ute. Det där är mitt absolut vanligaste arbetsredskap, den där lilla GPSen. Eller det där är min förra, ska jag säga. Jag har en ny nu. Jag ska återkomma till de ytterligare lite områden som vi använder kartorna. Men kartorna, landskapet är ju, behöver ju beskrivas i olika sammanhang. Och det finns ju förbluffande mycket kvar, oavsett vad som har hänt i landskapet, i vilken miljö vi än är. Inte kanske de allra mest utpräglade fullåkersbygden, men nästan så finns det ju hela tiden en massa strukturer kvar i landskapet som låter sig beskrivas i ett historiskt perspektiv. Och kartorna är ju ett alldeles utmärkt redskap, till exempel då inom mera övergripande landskapspresentationer, till exempel i förstudier för järnvägssträckningar, vägsträckningar eller vad det nu är för någonting, så är just de här kartorna väldigt användbara och används ju sedan lång tid tillbaka också. Men kanske inte riktigt i den omfattning som de skulle. Vi kan ta den här kartan, den här är från Onsala halvön här uppe strax söder om Göteborg, i norra Halland. Och då kan man ju fundera på just den här, det jag tänkte visa här är att till exempel den här indelningen som vi har i de äldre kartorna på, mellan utmark och inägor, alltså åker och äng och bebyggelsen som ni ser här på de här olika, med de här små röda symbolerna. Just den här grundläggande uppdelningen av de här två markslagen som ju går bokstavligt nästan som en röd tråd inom historien och som har präglat landskapet under väldigt lång tid. Den präglar ju också fortfarande dagens landskap i hög grad. Och mycket går ju, är ju fortfarande avläsbart i ett sånt här landskap då när man lägger på en modern karta. Ni ser den där gamla gränsen mellan inägomarken och utmarken. Den är ju i hög grad kvar och läsbar här. Och bebyggelselägena finns kvar och vi har en uträtad visserligen med den här gamla bäcken som rannar till exempel. Strandlinjen här nere då igen. Så att det finns ju väldigt mycket sådana här övergripande strukturer som gör att kartorna inte bara lämpar sig för detaljstudier. Var låg gården? Var låg åkermarken? Utan de här mer övergripande sammanhangen kan man också använda då kartorna som en utgångspunkt för att fånga in. Annars är det väl mest den stora användningen av kartorna idag i kulturmiljonen sker väl i samband med arkeologiska undersökningar av olika slag. Och då handlar det ju dels om att kartorna ger information om var de enstaka fornlämningarna faktiskt ligger. För det är ofta motivet för varför vi arkeologiskt använder kartorna som en del av förarbetena inför arkeologiska undersökningar. Det är ju att kartorna faktiskt visar var fornlämningarna ligger någonstans. Som i det här fallet, har ni sett det lilla gravfältet här? På utmarken ligger det 8-10 stycken små runda ringar här. Det är gravar. Grimmeton utanför Varberg. Där har vi dem. Och det roliga med den lilla anläggningen som ligger där i den där ringen, det är att det där är drottning Fagras grav som var okänd till för bara några år sedan när vi upptäckte den på den här lagarskifteskartan. Den grävdes ut av en fornforskare på 1800-talet i Halland och hade väldigt mycket rika gåvor med dryckeskärl och horn och allt vad det var, pärlor. Men där fick vi tack vare att kartan faktiskt angav platsen så fick vi lägesbestämningen på den i ett sent skede här. Ett annat sånt här roligt exempel utanför Stenungsund, här är en by i en större del av området idag, är borta genom en grusgrop, men det finns en del gravar kvar här. Och det vi ser på de här prickarna här på kartan är gravar sannolikt det mesta då, och beviser för det är att vi har ett antal domarringar kvar i området, bland annat den där då. Men lantmätaren har också ritat in ytterligare en domarring där och en liten där som är försvunnet idag. Och här ger ju kartan då dels läget för de gravar som är kvar. Och dessutom visar det att det funnits betydligt fler anläggningar i den här miljön som gör den här redan ganska rika fornlämningsmiljön ännu mer innehållsrik. Då.
vägen fanns kvar också. Sen är det faktiskt så i arkeologiska sammanhang, de här kartorna ger ju markanvändningshistorien. Vi kan ofta följa då vad som har hänt på marken där man ska göra sin arkeologiska undersökning och kanske gräva någonting som ligger långt före kartornas tid. Men för att man ska kunna källkritiskt utvärdera det där arkeologiska materialet så måste man faktiskt ha kläm på vad som har hänt mellan det att de fornlämna man gräver slutar användas och idag. Och då ger ju kartorna information. Och en sån här viktig information som vi faktiskt måste hålla reda på, som man ibland underskattar, även från mina arkeologiska kollegor, det är ju att människan stökar till det rätt ordentligt i marken bara genom att bruka den. Och en sån här grej är att när man odlar med, som man gjorde för över stora delar av landet, ett sånt här enklare jordbruksklimat som det här ordret, så flyttar jorden på sig ganska ordentligt. Det behöver inte luta särskilt mycket förrän jorden börjar flytta på sig. Och då bygger du upp terrasser. Matjorden flyttar alltså på sig, lägger sig i nederdelen av åkerytan och bygger upp terrasser. Med påföljd att det arkeologiska materialet som ligger i övre delen av de här terrasserna, det vill säga där uppe, det nöts konstant ner. Och jag har själv varit ute på arkeologiska platser när man har funderat över varför det finns så mycket fornlämningar där nere under den här matjorden, men ingenting där uppe. Och där ger ofta då kartorna svaret. Och det här är ett absolut centralt källkritiskt, en del av den källkritiken som man måste ägna det arkeologiska materialet. Och där ger kartorna då fantastisk information. Sen används det här också inom byggnadsvården naturligtvis, eftersom väldigt mycket av den bebyggelse som är återgivet på kartorna finns ju faktiskt fortfarande kvar. Och en kanske inte alltid, jag tror att byggnadsantikvarierna är fullt medvetna om att det finns, men jag ser inte att den alltid används ofta, det är ju att laga skiftesakterna som den här texten är hämtad ur innehåller många gånger fantastiskt värdefulla och detaljerade byggnadsbeskrivningar om exakt hur husen såg ut ner på tapetnivå, va? Och alltså med mått och annat, ni hinner kanske läsa lite snabbt vad det står om det där manhuset och att det var uppfört 1791 i det här fallet. Det här är en alldeles fantastisk källa att ösa ur. Det här är en karta ifrån Höjentorps slott. Gjordes 1722 på våren. På hösten samma år så brann hela... Det är lite besvärligt om jag ska säga. Hösten samma år, 1722, brann hela den här anläggningen ner. Den ligger mellan Skara och Skövde i Västergötland. Ett fantastiskt, mitt i ett stort fantastiskt naturreservat, så ligger den här stora kulturlämningen då, en stor grushög praktiskt taget, rester efter det här nedbrunna slottet. Och här gjordes en karta då, som hann göras med lite kort marginal där på våren. I det här området finns det en massa som vi kan kalla för det biologiska lämningar efter det biologiska kulturarvet, som ju kartorna också ger ingångar till. I det här fallet då Magnus Gabriel Dragaldis stolpar som han slog ner där den där paradgatan igen under andra hälften på 1600-talet. De står fortfarande kvar där. Men det var inte det jag skulle visa. Utan det var det faktum att den här kartan ger väldigt detaljerade upplysningar om var den skottskog fanns. Som präglade väldigt mycket av markanvändningen i det här området. Vet ni vad skottskog är för någonting? I stora delar av södra Sverige så hade man ett utbrett stubbskottsbruk. Det avtar mot norr. Vi har väldigt mycket de danska provinserna i södra delen av landet. Men även långt upp i Västergötland och Östergötland så bedrev man skottskogsbruk. Och det går enkelt uttryck på att man skördade klenvirke. I ett allmänt trädlöst landskap så var man tvungen att skörda träd på något sätt. Få virke till hägnader och bränsle inte minst. Då. Och det gjorde man genom att skära träden vid basen. Och så kunde man då stimulera träden, ni vet, de skjuter skott. En del träd är till och med omöjliga utan ringbarkning och utrota. Va? Och det här hade man då som en central del i skötseln av ängarna på, ja, fram på hela 1700-talet kan vi säga. Med formliga skottskogar som alltså präglade ängsbruket. Kartorna ger i mycket högre grad än vad våra vänner i naturvården tror upplysning om var de här skottskogarna fanns någonstans. Till exempel som den här kartan då över Höjentorp, det står albottnar där som sällan bärgas. Och så ser ni att lantmätaren ritat ut de här träden som skjuter skotten. Och med den här kartan i näven så gick det då ganska snabbt att hitta de här lämningarna. Det biologiska kulturarvet i form av jättebjässar till stubbar då. Socklar som tidigare har bestått då. I det här fallet av ett par tre fortfarande som skjuter upp på det här sättet. Men det här är alltså gigantiska
stubbar som har bestått tidigare av flera träd eller stammar som har gått upp då, genom att man har stimulerat de här under århundraden. Många av de här är flera hundra år. Det finns såna här som är daterade i Sverige med dendrokronologi, årsringsdatering till 400-500 års ålder och så. Så det här är också en väldigt central del av vårt kulturarv, skulle jag vilja hävda. Och så kan man använda den här informationen då, bland annat när man restaurerar Skottskogsäng, som i det här fallet i Eskhults kulturreservat i Nalahalland. Som sagt, det stora beståndet av kartor, digitaliserade kartor, ligger alltså i Lantmäteriets olika arkiv. Och den tjänsten finns sedan ganska många år då på nätet på Lantmäteriets hemsida lantmateriet.se. Där man antingen via en karta, som inte fungerar helt tillförlitligt ska ärligt sägas, framförallt i de här länen som vi befinner oss i nu, när man har slagit ihop flera län, så får man märkligt nog inte alls upp alla kartor. Men man kan träffa en del, framförallt av de yngre kartorna kan man träffa med bra resultat på den här kartfunktionen. Utan jag rekommenderar att man går in då på det som heter avancerad sökning och söker sig via län och socken ner till de här gårdarna och byarna som man vill ha fram. Då får man en fullständig redovisning, nästan. Det här skannades med lite olika tekniker på lite olika ställen då för en 10-15 år sedan. Och kvaliteten är lite, ska jag säga, lite darrig emellanåt. Upplösningen är inget problem på de här kartorna. Den är kalasbra. Den är skannad på 254 dpi mot originalskalan då. Och det är otroligt bra kvalitet så långt. Men det är mycket färgstick och annat. Så för att just återge de här då i till exempel tryckt form så är det väldigt många som beställer extra skanning idag från Riksarkivet då. Sen har ju Riksarkivet haft ett antal projekt, bland annat det här fantastiska projektet Nationalutgåvan av de äldre geometriska kartorna, som är de äldsta kartorna, som avslutades 2010, där man alltså har lagt ut dem med samma programvara, déjà vu-programvaran, som man måste ha för att kunna läsa de här som Lantmäteriet har, men med mycket bättre kvalitet, med en lägre ställd komprimering. Så att det här är en fantastisk funktion, eller en fantastisk sida. Och till skillnad då mot Lantmäteriet så kan man också ladda ner de här direkt i den här bra kvaliteten som ligger på nätet. Och det bästa att söka tycker jag är via den här kartan då, där man samtidigt får en rumslig fördelning av var de här kartorna finns någonstans. Jag tänkte att titta på en, nämligen ifrån Seglora socken här strax söder om Borås. Och de kommer upp så här, och det skojar här att här ligger också texterna renlästa. Den text som finns då i beskrivningen till kartan och i själva kartbilden. Och som sagt, det är riktigt bra kvalitet på det här. Kanske inte det framgår riktigt bra på den här visningen, men det är väldigt, väldigt bra kvalitet, trots att de här är kraftigt komprimerade. Och det här är då som sagt, gå tillbaka där. Det här är då den äldsta generationen kartor. Men nu ska jag vara lite pedagogiska här. Vi har alltså fyra generationer kartor kan vi säga. Och det här är den äldsta som vi kallar för geometriska jordeböcker. Och det har ingenting med jordeböcker att göra i skattelängder, de vanliga jordeböckerna. Utan det är bara att de här är bundna i böcker, läderband. Och de ger då den här oftast innergårdmarken, alltså åker och äng och bebyggelsen lite schablonmässigt placerad sådär. Och ja, lite torftigt men dock en ofta vackra kartbilder och så. Och den här lilla texten med information om vad som odlas och lite kamerala uppgifter och så. Annars är den här, de kartor man kanske ofta ser i återgivet i tryck, det är den andra generationen kartor som vi kallar för geometriska avmätningar och som är från perioden 1680 till mitten på 1700-talet. Jag ska säga att den första generationen där är från Lantmäteriets grundläggning då 1628 och fram till mitten på 1600-talet. Den här andra generationen präglas av en stor individualitet med väldigt mycket bokstavligt talat färgstarka lantmätare, som till exempel den här lantmätaren i södra Västergötland som heter Wilhelm Kruse, som är min absoluta favorit. Han har gjort Lantmäteriets på topp fem, och har han med säkert två eller tre av de vackraste kartorna. Han var otroligt långt driven tekniskt och även konstnärligt, och som ni ser den här kartan. Det här är en karta från, vi har Ulricehamn här nere i Västergötland. Det här är då sjön Åsunden, känd från svensk Gustav Vasa historia. Och så har vi Ätrans dalgång upp här då. Och det här är ett exempel på vad de här kartorna kan innehålla från den här perioden. De är alltså väldigt färgstarka och innehållsrika då, inte minst. Tekniskt bra också. Där har vi några små båtar på Åsunden.
En korp som sitter uppe på blocket där uppe på Vistbergen. Och en annan liten detalj i 1700-talets realiteter. Galgen. Det där är kåken. Ni vet det här begreppet kåken. Det kommer från den där lilla anläggningen som fanns då, en träbyggnad ofta som fanns i anslutning till avrättningsplatserna där de som skulle avrättas fick tillbringa sitt sista dygn. Men som sagt, kartan i det här fallet och de här kartorna generellt och de här geometriska avmätningarna är väldigt bra tekniskt och mycket innehållsrika. Själva kartbilden innehåller ofta väldigt stor information. Här har vi bebyggelsen, vi har åkermark, det rosa här. För er som inte är så vana vid kartor. Det mesta av det gula här och lite gröna är alltså ängsmark av olika kvalitet, olika sorter. Så att man får en väldigt detaljerad bild, så att säga. Inte bara de olika markslagen utan ängen i det här fallet redovisas också då med ganska god upplösning. Lång färgata ut här till utmarken här ute då. Och i det här fallet, den här lantmätaren är fantastisk, han redovisar också trädslagen nästan ner på artnivå. Och efter ett tag kan man läsa och känna igen de här olika trädsymbolerna. Så. Och det här är ett fantastiskt material naturligtvis för en naturvårdare om man då ska göra en landskapsrekonstruktion till exempel av ett 1700-talslandskap. Sen är det ju så att lantmätarna hade ju också skyldighet att redovisa fornlämningarna. För vi har ju Sveriges inte bara vi har inte världens äldsta lantmäteri, vi har världens äldsta fornminneslagstiftning också från 1600-talet. Så att där har ni ett bronsåldersröse som Wilhelm Kruse då disciplinerat har markerat på sin karta, och han redovisar nästan alla de stora gravarna i sina kartor. Sen står det så gammal mosslupp i en äckervall. Det är alltså gamla åkrar då som vid den här tidpunkten är övergivna för länge sedan. Och just Kruse här med flera av hans lantmätare i den här tiden i södra Västergötland är fenomenala på att redovisa en del av de gamla åkrar som finns i det här landskapet. Nu ska jag gå förbi här för jag känner att vi redan håller på att tappa tiden. Jag ska visa bara några kort kring några projekt som hur vi kan använda de här kartorna. Så. Man kan ju jobba vidare som sagt med det här, de här digitaliserade kartorna då, bland annat genom att praktiskt taget göra digitala versioner av dem i GIS-miljö då. Jag tänkte visa det med utgångspunkt i den här kartan, en storskifteskarta från början på 1800-talet ifrån Tvååkersby som ligger lite öst-sydost om Varberg. Så här ser den kartan ut. Jag har skurit bort lite grann i ytterkanterna här och den är rätt vänd nu mot norr och alltihopa. Och här har jag då skapat en databas med det mesta av informationen som finns i den här kartan då. Och digitaliserat så att säga vidare i den här kartbilden genom att lägga in åkrarna först. Och till de här åkrarna så lägger man då in också information om vem som äger åkern vid tidpunkten för skiftet, vad åkern heter, hur mycket den avkastar och överhuvudtaget den informationen som finns i kartan. Och till slut så kan man då börja omläggning här till en ren digital version av den här kartan. Och bland annat kan man ju lägga på då med olika färger alla de ägare som finns. Så här får man ju då en fördjupad bild av någonting som man liksom inte ser i själva kartbilden. Utan det här måste man ju till det här läget för att få fram. Så att här har ni då med en färgklick för alla ägare den enorma uppdelningen som fanns i det här landskapet i början på 1800-talet. Och för att göra det lite mer överskådligt kan vi ta två av gårdarna med två olika färger då. Så ser ni vilken spridning det kunde vara. Och ni ser skalstocken där nere. Det var ganska långt. Den här gården som äger röda här, den ligger här nere. Så att det var 1,5 kilometer till de här ytorna längst bort då. Och här har jag lagt på de tre bästa åkerklasserna. Alltså den bästa åkermarken som avkastar mest. Och då ser vi då att det finns naturligtvis en hel del bra åker i anslutning till åkarna här. Men det finns också ett stort antal ytor lite längre ut i periferin här som inte, där det inte finns någon bebyggelse men där det lika fullt den bästa åken ligger. Och det där är ett mönster som går igen just i de halländska kartorna väldigt mycket. Där vi har haft en flyttning uppenbarligen av bebyggelse här inifrån och ut till kanterna mot utmarken här. Så att här inne finns det då övergiven bebyggelse kvar. Och en del av de här platserna hittar vi med hjälp av namn i kartorna. Namn som slutar ofta på toft. Och toft är danska då och betyder tomt. Så att här har vi då direkt med de här toftnamnen som alltså förekommer i tusental i de halländska kartorna. Så får vi direkt arkeologisk indikation på var den äldre bebyggelsen har legat. Och då tänkte jag visa två avslutande bilder innan jag slutar. Och ni är agrarhistoriker också och sa att hon inte skulle avbryta mig för att jag var agrarhistoriker.
Jag tog det där bokstavligt. På den här platsen hittade vi då för några år sedan när det blev dags faktiskt att göra en arkeologisk undersökning med anledning av att man skulle bygga hus här. Så kunde vi då bekräfta att just på den här platsen hade legat en liten bybildning med tre, kanske fyra gårdar under 1000- och 1100-talet. Så att den här resonemanget kring de här toftnamnen håller streck. Men det här är ett bra exempel på hur vi då gång efter annan i Halland hittar arkeologiska lämningar med hjälp av informationen i kartor. Och ibland får vi gå den här lite längre vägen via ytterligare digitalisering för att komma så att säga de här spåren på vägen. Och nu känner jag mig tvingad att säga stopp. Tack så jättemycket. Inte för min skull ska du stanna eller stoppa. Jag tycker att det här är jättespännande. Jag tänkte bara, eftersom jag har varit adjunkt i agrarhistoria, så måste jag säga att förstod ni varför det är självklart att goda åkrar betyder bebyggelse? Övergiven bebyggelse. Det har med gödseln att göra. Så att man har goda åkrar nära sina hus, för det är så långt man kan bära sin gödsel, typ, förenklat. Helt rätt. Så att man liksom måste ge de här mellanstegen. Det är det adjunkter gör. Jättespännande tyckte jag. Jag hoppas att ni också förstod hur otroligt spännande det är med kartor och vad mycket man kan få ut av kartor. Är det någon som har några frågor kring projekten eller kring hur man jobbar eller användning? Det här är ju mer på användningssidan än på digitaliseringssidan. Men nej, har ni tänkt på crowdsourcing när det gäller att skapa alltså göra databaser kring kartorna? Är det Finns det sådana crowdsourcing-projekt? Vet du det? Nu får du förklara vad det betyder. Att man lägger upp all information så att den blir lättillgänglig och kan byggas upp till en information som man vidareutveckling som man behöver. Det är inte så lätt med det här. Det som jag har visat här är ju ett lite tidsbesparande arbete att göra de här digitala versionerna till exempel. Mm. Men det finns ju ett stort intresse för det. Och jag tror att kartorna är ju märkligt nog. Det finns liksom en diskrepans mellan det stora intresset för gamla kartor och användningen av dem, som är lite märklig kan jag tycka som professionell användare. Så att det finns ju hur mycket som helst att jobba på. Och det är ju något att tänka på när man jobbar som vi gör över hela landet, att det finns otroligt mycket material att hämta upp och göra någonting av när det gäller bland annat kartor. Ni verkar ganska möra, men är det någon mer fråga som är... Innan jag går igång börjar prata om varför agrarhistoria är så extremt viktigt och att allting handlar om mat, som är min grundparoll när det gäller historia. Tack så hemskt mycket, och du ska få en chokladkartong. Jag har lyckats i alla chokladkartonger, även om det har liksom suttit långt inne. Stort tack för att du kom hit. Och ni...